Så han är med. Jaha, var ska jag nu då? Hit. Och sen? Kan du säga? Höger. Backa, höger! Vänster! Alltså vänster, där! Vänster också. Men fitt negerknullare, pissare, runk! Gå inte dit, vänster. Ja, men ska jag gå tillbaka eller? Rakt fram och vänster. Ja, men du säger jag inte ska gå dit, herregud. Nej. Och sen säger du att jag ska dit. Han är här någonstans. Vart är han då? Jag vet inte. Kom igen. Sides tror jag någon. Och kom igen. Vart är bomben då? Du måste ta den. Vänta, vänta! Ja! Bom! Vart är den? Där är den! Så gör man! Håll in! Nej!